Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Woodwalkers, Hämndens dag. Och det här är den sista boken av den här serien som heter Woodwalkers. Jag kommer inte prata mer om serien Woodwalkers, men det finns en till serie, det är typ fortsättningen av serien Woodwalkers, men den heter Woodwalkers och vänner. Och det finns två böcker. Den första är Farlig sommar. Och ungefär som Farlig vänskap. Boken Farlig vänskap. Den andra delen av Woodwalkers. Och den andra, andra boken heter 12 hemligheter. I Woodwalkers och vänner. Det är bara de två som finns just nu. Det kommer komma fler tror jag i alla fall. Men nu ska jag alltså texten här bakom och sen ska jag prata om den här, om den sista boken av den här serien. Sommaren har kommit till Klippiga bergen med då den är de avslutande examensproven på Clearwater High. Men Puma-kidden Karag har svårt att koncentrera sig på skolan. Den samvetslöse Andrew Milling är besatt av tanken på hämndens dag och Karag och hans vänner försöker förtvivlat stoppa honom. Har de fortfarande en chans mot Milling och hans anhängare och ska den gåtfulla Arula lyckas hjälpa dem i tid? Det var hela den här texten där bakom. Det var ganska, det var spännande texten tyckte jag i alla fall. Men jag tycker om den här typ bilden, den är typ eld och så. Jag vet inte vem det här är, jag tror det är Andrew Milling, jag vet inte. Men nu ska jag prata om den här boken. Det börjar med Karag, han tänker på hur, vad som hände en gång förut när han inte vill, innan han ville leva som människa. Det var eld, så det hade börjat brinna. Och Karag och hans mamma, Mia och pappan var inte med, Xamber. Jag tror han var någon annanstans. Men så då sprang de från en eld. Elden kom närmare och närmare, snabbare och snabbare. Till slut behövde de gå hoppa in i vattnet ändå om Karag hatar det. Han hatar vatten. Men Mia, hon hade det skönt kan jag säga. Hon gillade tydligen att simma i vatten. Det var jättekonstigt. Men så då är det så att Karag han hade tänkt. Men sen börjar han tänka om hämndens dag och allt det här. Och så börjar examensproven närma sig. Och de hade ju tagit praktikplats förut. Men examensproven närmar sig så att Karaj ska kunna gå till tvåan. Så han har gått i första årskursen. Om man klarar examensproven får han gå in i andra årskursen. Och då studerar Karag och hans vänner. Till slut kommer examensdagen. Och då Karag klarar allting jättebra förutom det sista djurspråk. Han hade tränat älgspråk men han tänkte inte på att träna rävspråk. Så räviska. Men då, alltså då var det så att Karag klarar inte provet. Så han kommer få stanna i första årskursen. Och när hans vänner går upp i andra årskursen så kommer Karag stanna i första årskursen. Så det är inte så roligt. Men hämndens dag, Karag vet det. Hämndens dag kommer allt och allt närmare. Och så är... Några lärare berättar till Karag så här, om Jeffrey eller Bertha så här går, då betyder det att en hämndens dag kommer allt närmare. För att Andrew Milling vill ta alla
alla hans medhjälpare in dit. Och så är det så att Andrew Milling, det står inte i boken men jag tror det, alltså Andrew Milling säger något så att alla andra, inte alla, men några gick ut ur gruppen. De ville inte. När de hörde att Andrew Milling ville döda barn och kidnappa barn och så. Jeffrey gick över på till Andrew Millings sida för att han gillade det här när Andrew Milling sa: "Vi Woodwalkers är överlägsna än människor. Vi är bättre än människor. Woodwalkers är bättre än människor. Människorna, de behöver använda vapen. Vad behöver vi använda? Ingenting. Vi är bättre än de starkare." Typ så. Men när Jeffrey hörde det där, han gick tillbaka till den rätta sidan, så på Karags sida. Och så en dag försvinner Jeffrey och Bertha från ingenstans. Leroy också. Jag fattar inte hur jag kommer ihåg namnen. Jag vet bara inte hur jag kommer ihåg namnen. Det är lite konstigt. Men så är det så att de försvinner. Och då vet de, händens dag kommer allt närmare. Och då Karag och de går ut för att rädda människorna, deras typ det där vi hjälper människorna gruppen. Så Karag ska gå och rädda dem. Men då är en klass har blivit kidnappad. Karag och de går dit, lärarna följer också. Lärarna följer inte med, men Karag och de går dit. Karag och hans vänner. Men så är det så att det är personer som ska brinna upp. Och då kommer lärarna och hjälper till och försöker få bort det här brinnande. Karag ringer Ranger-stationen som han gjorde praktik på. Och de släckte elden som tur. För att det var... elden skulle ha dödat hela klassen och de räddade klassen. Men så då kommer de tillbaka till skolan, Karag och dem. De vann striden i De har inte vunnit striden än, men de har vunnit en strid där det var eld. De vann det. Men de har inte vunnit allt. När de kommer tillbaka till skolan, då är det så att Andrew Millings anhängare, alla kommer och typ gör så att ingen kan komma ut ur Clearwater High. Så fanns det en förstaårselev. Jag vet inte vad hon var för djur, men hon kunde hon gillade att gräva. Så hon grävde en tunnel ut ur Clearwater High. Men innan det, ni vet väl Sheila, ormen på Andrew Millings sida. Hon kom in i Karags rum på något sätt genom fönstret och sen ska hon attackera Karag, men precis då kommer läraren för Sarah Calloway, hon var skallerorm och det var Sheila också. Så de fightades. Till slut dödade Sarah Calloway Sheila med ett bett. Alltså det måste hon göra. Alltså de kunde inte överleva annars. Hon kunde inte överleva annars. Hon behövde döda. Men så två stycken personer dog också i den här typ striden. Eller jag kan berätta det sen. Men så är det så att de kommer ut ur, ut ur Clearwater High och attackerar. De vinner striden där. Och de vinner striden mot Andrew Milling. De skjuter med typ inte ett gevär. De dödar inte Andrew Milling. Men en bedövningspil. De skjuter, Andrew Milling med en bedövningspil. Och då Karag
innan det. Karag gjorde nästan så att han dog själv. Det var två pumer som hade tagit fast han. Och Andrew Milling var där. Men då hade vad heter Lisa Clearwater, Sarah Calloway och James Bridger. Eller Bill Brighta, jag kommer inte ihåg. Nej, det var James Bridger. Och då var det så att de hade så här... de gjorde så att Andrew Milling inte kunde förvandla sig till människa längre. Och sen skulle Kara gå till rådet och göra så här, jag ska säga, så att han gör vittne till Andrew Milling. Och då kommer de dit. Jag glömde att Arula, hon, hon visste en grej och Andrew Milling ville veta att andra skulle veta. Han sålde ett revir bara för att få pengar själv. Och det var så jättemånga människor slutade vara på Andrew Millings sida. När Arula berättade det på vid rådet. Hon fick också komma till rådet. Och Karag pratade om det. Pratade med rådet. Och de två personerna som dog. Båda var i vargflocken. Det var Trudy. Ugglevandraren som var kär i Jeffrey. Och det var Bo. Han dog av en bisonoxe. Så kör med hornen jättehårt på han. Det är inte roligt att han dog. Att de två dog ändå om det var i vargflocken. Det är inte roligt. De begravde de två till slut. Och sen Andrew Milling fick ett straff så han kan aldrig mer förvandla sig till människa. Och han kommer få livstid så i fängelse. Det är ett människofängelse i en djurpark. Det är typ ett rådets fängelse. Så då Karag och de typ firade för att Andrew Milling blev stoppad. Sen var det sommarlov och Karag ska gå med Mia och då ska leva i vildmarken. Hela sommarlovet. Och Karag fick faktiskt, det fanns en person som var rådets person, en i rådet. Han var en räv och han ville att Karag skulle prata lite räviska med han. Och då Karag pratade nästan perfekt. Så han fick gå till årskurs två faktiskt. Så han kommer fortfarande vara med Holly och de andra. Och sen var det hela av den här boken som hette Woodwalkers, Händens dag. Och det var hela den här serien som hette Woodwalkers. Och den här boken, den är jättebra, ganska sorglig, den är spännande, verkligen spännande. Den är faktiskt sorglig. Men min bästa karaktär för den här boken är Karag. Och bara Karag. Och Miro menar jag. Och min nästa bok är en engelsk bok tror jag. Och hej då!